Det här är min Lexus LS400 från 1992. Toyotas lyxbil som lanserades 1989. Den har en 4 liters V8 på 245 hästkrafter, fyrväxlad automatlåda och mycket, mycket utrustning för dess årtal som farthållare, elstolar, elnackstöd, elbälteshöjare och sänkare, elspeglar och mycket annat. Bilen såldes med luftfjädring som sedan har bytts ut mot coilovers. Den har full skinninredning. I mittstödet bak har den plats för muggar, mugghållare och en alldeles egen Lexus-termos. I bagagen finns originalverktygssatsen och en Toyota reflexväst. Bilen har sedan fått backsensorer eftermonterade av några ägare innan. Bilen är svensk såld och jag är den sjätte ägaren. Jag har ägt den sedan juli 2018 och kommer nog ha kvar den ett bra tag framöver. Och här ska ni få höra ett klipp på hur den låter utan avgassystem, eller i alla fall kapat från mitten då alla ljuddämpare är borta. Och det där var ett litet klipp på min LS400. Här sitter jag och redigerar alla videos jag gör. Har min skärm med redigeringsprogrammet här och en extra skärm för lite underhållning. Min mikrofon som jag använder hemma. Använder min iPhone för att spela in. Har köpt en mygga för att få lite bättre ljudkvalitet. Har ingen förlängare till den än så länge dock. Och planen är väl framöver att köpa en bättre kamera med en mikrofon på den. För att få lite bättre kvalitet och bättre ljudkvalitet också. Och samtidigt, nu har vi nått 100 prenumeranter. Och jag är jättetacksam att alla kollar in och prenumererar på kanalen. Glöm inte att gilla videosarna och kommentera om det är något som ni tycker fattas. Eller som jag gör fel. All kritik är bra. Och det tar jag åt mig. Tack så mycket för att ni kollade på denna videon. Och så ses vi en annan dag. Ha det bra.